vi kommer att komma in på gate 37 i terminal 4, cirka kvart i 2. Och för er som ska resa vidare till Östersund klockan 14.30 med SK2064. Ni ska bara gå ut ur flygplanet för det är samma gate, gate 37 till Östersund. Och passagerare till Gardermoen, Oslo. Ni ska bege er till gate 5 i terminal 5. Och det går 14.30, det är SK867. Och passagerare till Skellefteå med SK1016. 14.30, ni ska bege er till gate 38. Också terminal 4. Och passagerare till Vasa med SK4224 klockan 14.50. Vi ska bege er till gate F26 och det är terminal 5. If you need any connection information, you can ask us at the door when exiting the aircraft. Vi börjar
förut var vi inte direkt uppe. Nu är det ganska lågt. Och gud vad lågt vi har. Av säkerhetsskäl ska vi att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Både tumsnygg och både uppfällda. Mittgången och bordet frihet samt paniterhållning på mittelefonen avstängd. Allt detta gäller till skylten med säkerhetsbältet stängd. Du bör också vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Och rökningen tillåter först att komma till ett rökområde. Och kapten Malmgren med besättning hoppas att du har haft en trevlig flygning med SAS och Star Alliance. Vi tackar för denna gång och på återseende. Welcome to Stockholm Arlanda Airport, where we landed according to our scheduled arrival time. For the reason, please remain seated.